Hallå bloggen. Här sitter jag med min kompis. Tjena, Daniel här. Daniel. Och titta, där har vi också. Hallå. Vi är på ungdomsläger i Halmstad. Vad sa du? Titta, kommer Hanna också. Hej. Vi gör en blogg, så, eller din är. Ja. Jo, vi är på ungdomsläger. Kom, sätt dig här nu. I Halmstad. Och Daniel ska ha ett seminarium en stund. Vad ska det handla om? Det ska handla om ledarskap, att till exempel att om man nu tycker att man är kanske för rädd eller för dålig eller för liten eller kan för lite, så kan faktiskt Gud använda en otroligt mycket ändå. Okej, okay. Jag ska också ha ett seminarium och det ska handla om hur man tillverkar maracas i alabaster. Nej, det är inte alls. Det handlar om att, lite liknande, om Gud kan använda mig. Ja, då kan också använda dig. Inga problem. Det ska hända. Ja. Och så är Hanna och Hanna med. Och Noah kommer om en stund också. Det ska bli roligt och bra. Wow. Ha nu en bra dag. Vi ses igen. Nu ska jag stänga av på knappen. Okej. Okay.